Björkings camping är en vackert belägen fyrstjärnig familjecamping 13 km söder om Varberg. Precis intill campingen breder en lång och barnvänlig sandstrand ut sig. Här kan man sola, bada och ha det riktigt skönt. Här finns det aktiviteter från morgon till kväll. Minigolf, bollbana, tipspromenader, brännboll, hoppborg, strandparty, barnklubb och mycket, mycket mer. Vi har aktiviteter för hela familjen. På restaurang Lanternan arrangeras en mycket uppskattad räkfrossa och trubadurunderhållning. Varmt välkommen ska du vara till Björkängs camping.